Tjena, Henrik här. Står och tränar lite på PGA Sweden National. Vädret är fint. Nya orangebollar har vi också. Och vi har den här guldbollstävlingen. Så vi slår ut några sådana här. Och får ni dem i bollautomaten så väntar det några priser tydligen. Så att, lycka till! Kan vi lämna hemma.